Tja, Ricky här från Special Olympics Sverige. Här har vi Alva, en till ambassadör. Vi tänkte gå igenom några... Vi tänkte köra en workout. Jag ska börja med att hoppa hopprep. Alva, hon ska hoppa över den här... Man kan även ha en pinne eller en liten linje att hoppa över. Kan du visa en gång? Perfekt. Ska jag ta hopprepet här så... Så... Ja, vi börjar väl helt enkelt. Ja. Tycker man att hopprep är för svårt så gör man som Alva. Tycker man att det som Alva gör är för lätt så går man på hopprepet. Tycker man att hoppa över en linje är jobbigt, då går man över en linje och sen tillbaks. Och så gör vi så här. Det här är uppvärmningen. Man kan göra fel ibland. Det händer. Men bara ha kul. Nu börjar jag i alla fall bli svettig. Hur är det med dig, Alva? Nej, jag är också svettig. Härligt. Svettigt bra. Jag börjar i alla fall få upp flåset lite. Ja, där gjorde jag lite fel. Men vad gör det? Det är bara att köra. Tycker man att bara det här är tråkigt så kan man hoppa på ett ben. Ja, det blir ännu fel här. Och nu börjar jag bli grymt varm. Hör du med dig, Alva? Ja. Härligt. Jag hoppas att ni där hemma också är varma. Nu ska vi göra en rörlighetsövning som heter komplex rörlighet. Och vi behöver en pinne. Eller en skidstav, eller en bandyklubba, innebandyklubba, någonting som kan likna en pinne. Har man inte det så tar man hopprepet som man använde när man hoppade. Det går lika bra att använda det. Så. Vi kör väl helt enkelt? Ja. Ska jag göra 10 stycken. Börja med att pinnen mot golvet. Axelbrett. Fötterna ska vara axelbrett. Och raka ben. Och så sätter vi oss. In med naveln, in mot magen. Kan man gå ner så att man nästan nuddar rumpan mot golvet så är det bra. Jag är så stel så ja. Då blir det så här. Och så går vi upp. Pinnen längs med kroppen. Hit vrider man. Snabbt. Upp mot taket. Och så sätter vi oss. Glöm inte spänn bålen. Magen. Ryggen. Allting. Och så går vi upp. Och så ner här. Och här vrider vi. Och så för vi pinnen ner mot golvet samtidigt som vi sätter oss. Och så gör vi raka ben. Och så rullar vi upp ryggen. Kota efter kota. Pinnen längs med. Vrid. Upp mot taket. Raka armar. Och huvudet mitt emellan. Mot höger. Och mot vänster. Och bakåt.
och så går vi ner hit, vrider ner mot backen. Och så raka ben. Nu har vi gjort en, vi ska göra 9 stycken till. Så alltså, axelbrett med fötterna. Sätter oss in med naveln. Och så kör vi upp här och vrider upp mot taket. Sätter oss ner. Och upp. Och sen tar vi hit, vrider ner mot backen. Raka ben. Rulla upp kota efter kota. Pinnen jäms med kroppen. Vrider upp mot taket. En mot vänster. En mot höger. Och en bakåt. Ner. Vrid. Ner mot backen. Raka ben. Glöm inte axelbrett med fötterna. Sätter oss igen. Upp med blicken. In med naveln, in mot magen. Ut med bröstet. Rulla upp axlarna. Upp. Vrid. Upp mot taket. Sätter oss på tå. Och så upp. Och så ner här. Vrider ner mot backen. Raka ben. Rulla upp kota efter kota i ryggen. Pinnen jäms med kroppen och vrider upp mot himlen. Vänster och mot höger och bakåt och ner, vrid ner mot backen. Och raka ben. Jag tänkte köra den här på sidan så ni ser hur man ska stå. Alltså, axelbrett. Fortsätt alla som du gör. Axelbrett med fötterna. Börja med raka ben. Sätter oss. Kan man gå ner djupare så går man ner djupare. Jag är rätt stel så ja. Ni kommer nog vara mycket smidigare än vad jag är. Och sätter vi oss in med naveln, ut med bröstet, rulla upp axlarna och så går vi upp. Vrider upp mot taket. Sätter oss. Man ska hela tiden ha hälarna i backen. Inget sånt här eller inget sånt. Ner hit. Helst så ska man ju ha pinnen här uppe, men jag är så stel så jag kan inte. Går vi upp och ner, vrider ner mot backen och raka ben. Rulla upp ryggen, för pinnen och vrider upp mot taket. Vrider till vänster och vrider till höger. Och bakåt. Och ner här. Vrid. Ner mot backen. Och raka ben. Har vi gjort 5. Fem till. Så börjar vi med böja benen. Upp. Vrid. Upp mot taket. Och ner. Och upp. Och så hänger ni efter mig. Rörlighet är väldigt viktigt. Men det är tråkigt. Men
Rörlighet är så himla viktigt att jobba med. Så rörlighet ska man helst träna varje dag om man kan. Jag har slarvat med det, känner jag. Men det går alltid bättre på. Och raka ben. Rulla upp kota efter kota. Upp mot skinn. Vad tycker du, Alva? Toppen. Mm. Och ner. Vrid. Raka ben. Sätter oss. Upp. Vrid. Upp mot taket. Sätter oss. Och upp. Den här rörlighetsträningen är väldigt bra som uppvärmning innan sin träning. Men även som uppvärmning före match. Sen när matcherna drar igång. Då drar vi upp. Matcherna, tävlingarna, träningarna när det har blivit lite normalare. Ner mot backen. Upp. Raka ben. Och rulla upp kota efter kota. Vrid. Upp. Höger. Och vänster. Och bakåt. Jag vet inte vad du tycker, men jag börjar bli svettig väldigt. Ja, ja. Raka ben. Sätter oss. Nu har vi tre kvar. Upp här. Vrid. Upp mot taket. Jag ser att du fuskar. Sluta. Det är inget bra att fuska i de här övningarna. Du bara gör rätt på en gång. Raka ben. Rulla upp kota efter kota. Vrid. Upp mot taket. Vänster. Höger. Och bakåt. Har vi en kvar. Går vi ner. Raka ben. Sätter oss. Glöm inte att rulla upp axlarna, in med naveln, ut med bröstet. Upp. Vrid. Upp mot taket, sätter oss. Upp. Ner. Vrid. Ner mot golvet. Böjer sig ner. Raka ben. Rulla upp kota efter kota. Vrider. Upp mot taket. En till höger, vänster. Och en till höger. Och en bakåt. Och ner. Och ner mot backen. Och rak. Så. Har vi gjort 10 rörlighet, komplex rörlighet. Nu. Vi tar helt enkelt pinnen. Här, det här är en till rörlighetsövning. Får igång rörligheten i vridningen här. Så, vi går ner. Raka ben. Och sen tar vi pinnen hitåt. Försöker ta blicken ända upp i taket. Raka ben hela tiden. Och så tillbaks. Och så gör vi andra hållet. Kolla på pinnens spets eller upp mot taket. Och så går vi till neutral. Och så till vänster. Kolla upp mot taket. Ner. Kolla på golvet. Upp mot taket.
till höger. Och så till golvet. Upp mot taket. Glöm inte att ha raka ben. Golvet. Vänster. Golvet. Höger. Golvet. Vänster. Golvet. Höger. Golvet. Vänster. Golvet. Glöm inte att ha rak rygg också. In med naveln, in mot magen. Så. Och har vi en till rörlighetsövning. Tar vi pinnen upp hit. Och så till höger. Ska sträcka lite här. Håller vi där ett tag. Och så till andra sidan. Och så till höger. Till vänster. Så till vänster. Raka armar. Neutral. Till höger. Neutral. Till vänster. Ja. Det var rörlighet, uppvärmning och rörlighetsträning. Någonting som alla borde göra. Tycker jag i alla fall. Vad tycker du? Tycker jag med. Bra. Perfekt uppvärmning för uppvärmning till träning, till tävling, till match. Bra start på morgonen. Tack.